Det går för fan att laga någonting med det här. Den varma koppen liksom. Nej, spelar vi kort istället. Blir det ingen reparerat, skiter vi att laga. Och så blir det inget, och så kommer kroppen att gå i skada. Det blir skador. Man går sönder. Man går sönder. Och därför så är det här är den största orsaken till våra belastningsskador. Att kroppen bryts sönder på det här viset. För att vi stressar under dagen och sen så får vi inte reparera på natten. Många av oss män gör fel. Ja, det kanske ni tjejer har upptäckt redan att vi gör mycket fel. Vi gör fel. Framförallt på det här. Så glömmer man bort att äta. Har du inte ätit? Nej, jag glömde äta. Jag har inte ätit på hela dagen. Har du inte? Nej, snälla så kaffe. För fan, det går bra att göra det här. Så. Kör på hela dagen. Och nu är jag hungrig. Nu måste jag ha mat. Allt som kommer i min väg, bara lassa in allt som finns. Liksom. Det är Gorbis, piroger och pannpizza och sockerkaka. Vet du, bara. Och då sitter ju gubbarna här nere som ska fördela skiten. Liksom. Nej, men nu lassar han in den här jäveln vi bor hos. Han är inte klok alltså. Vad ska vi göra och grejerna? Lägg dem i packväskorna, säger han. Lägger man dem i packväskorna. Det blir inget bra. Alltså ska man ha energi när man ska ha den, det vill säga frukost som en kung, lunch som en prins och middag som en bantande prinsessa. Ja? Energi, protein och grönsaker på kvällen, mer kolhydrater och energi på morgonen så att du har energi till hela dagen. Och sen reparationsbränsle på natten så att nattskiftet kan reparera dig när du sover. Förutsatt att du sover. När de kommer så vill de att du sover liksom, när de ska stämpla in. Ligg inte vaken med laptopen i sängen liksom, och betala räkningar klockan 12. För då vill de reparera din kropp. Va? Och din kropp bryter uppifrån och ner. Så den börjar bryta här uppe. Och så sparar den neråt. På det här viset. Och då sparar vi ofta mitt på så här. Va? Det är bra ställen att spara på så här, tycker kroppen. Det är kanon. Och så bryter vi uppifrån och ner istället. Så det som går sönder är axlar. Och så får man ont. Så om vi aktiverar oss till exempel. Säg att jag har ett hockeylag. Så vill jag att de förbereder sig på rätt sätt innan de kommer till matchen. Därför att annars så går de sönder. De pajar ihop. Va? Och det blir inget bra då. Vad som händer det är att framförallt. Och det här ser ni. Axlar, nacke, skuldror. Det är det som pajar mest på våra företag. För att kroppen sparar i benen bara för att du ska kunna fly från sabeltandade tigrar och grizzlybjörnar. Spring för 17. Och benen går, va? Men vi har tömt uppifrån. Så axlarna får och här uppe förstås. Då gjorde man en mätning uppe i Abisko. Man skickade ut fjälljägarna med stridspackning. Och så hade man GPS på dem. Va? Och så gick de, till slut så tog energin slut. Benen fortsatte att gå, men man såg hur de gick, de följde inte kartan längre liksom. För det fanns ingenting på här uppe. Men benen gick. Och då måste ni ha förståelse ibland för när chefen kommer på jobbet liksom. Vad är du på väg? Jag vet inte fan, jag ska på något möte här borta. Vi ska bestämma viktiga saker liksom. Det blir inget bra, eller hur? Förbränning. Och då kan det ställa till det här. Det kan ställa till det för oss och har gjort det evolutionärt alltså, över tid. Naturen har ställt till det för oss. Och här ser ni den afrikanska strandapan som då det är våran förfader som hittade fisk och skaldjur vid stranden och så hittade talcentrum i hjärnan och så började vi kommunicera. Och så ställde vi oss upp. Cro-Magnon-människan här. Det är några miljoner år däremellan, va? Sen är det några miljoner år till och då kommer Homo sapiens. Det är vi det här. Och sen 30 år. Inte några miljoner år, utan 30 år. Tjabunk! Hur kan det bli så? Jo, det som är farligast det är det där. Socker i upplöst form. Socker i upplöst form. Det vill säga läsk. Socker som är utspätt.
det lurar din hjärna att ät mer. Du vill ha mer. Det är därför som man går på en sån här restaurang, en hamburgerrestaurang, så får du läsk gratis. Den är gratis. Jag vill ha vatten, men den är gratis. Ja? Och då säger hjärnan, ta gärna en hamburgare till. Säger hjärnan. Och då lagrar vi in. Och det där är inget bra. Därför att det är väldigt lättrörligt det där fettet. Och det är så, på oss gubbar är det absolut farligt. Därför att det ligger för nära hjärtat. Boys. Det är för nära hjärtat. Och då, det får inte vara så. Bort. Så om man inte ser vad man kissar med, va? Då måste man göra någonting åt saker. Och då är det så på er tjejer, va? Det är inte riktigt så där. Utan det sitter snarare liksom på rumpa och lår istället. Och det är ganska bra. Därför att där sitter det stenhårt. Till en svält liksom. Eller om ni ska bli gravida. Sen, nu är det inte så att nästa bild är på er tjejer alltså. Det är inte så. Jag gjorde inget sånt. Nej. Och då är det så att när ni sen går in i övergångsåldern. Då stoppar det här liksom. Nu är det färdigproducerat. Inga mer barn. Och då tar man bort det här. Så då kapar man rumpan där. Så. Och så lägger man det framsidan istället. Taskigt alltså. Det är ingen som gillar det. Va? Och det här måste vi göra någonting åt. Därför att det här förändrar vår struktur. Det förändrar även våra hormoner i kroppen. Och då kan ni göra, tjejer, ni som har era gubbar hemma som inte är med. Ni kan gå hem och göra en test. Ikväll sen. Och då ska ni göra så här. Ni ska inte mäta liksom. Det är inte det jag menar. Ni gör så här istället. Att ni ser åt dem att vända sig om så snabbt de kan. Va? Så de ska vända sig om. Ett helt varv runt så här. Så snabbt de kan. Då säger klara, färdiga. Och så vända sig om. Om naveln sitter kvar på ryggen. Då jäklar. Då måste man göra någonting alltså. Okej? Och då. Kolla då vad som händer. Kolla då får vi se. Då är det så här att vi har alltså i våra kroppar så har vi en viss mängd viktiga hormoner. Vi har någonting som heter könshormoner. Och det är testosteron och det är östrogen. Manliga könshormoner. Så att liksom, det händer något så här. Och så östrogen, kvinnors hormoner då. Men vi ska ha lite av varje. Så ni tjejer måste ju ha östrogen, va? Och när ni går in i menopaus då sjunker det här. Och då ska ni försöka hålla uppe det. Och ni ska hålla uppe det med att träna. Okej? Och skriv upp det nu då. Träna. Alltså. Träna man. Då håller man uppe östrogenet också. Och det är viktigt när ni kommer in i menopaus, tjejer. Att ni tränar. Håller ni upp östrogenet då är slemhinnorna lite mjuka och fina. Så att ni inte blir torra och fnossiga. Sådär. Och det är jätteviktigt. Ja, fan, det är viktigt så. Och så måste ni ha lite testo. Vad ska ni ha testo för? Jo, det sköter er sex drive. Så att det pirrar till lite. Och ni är stabila långt upp i 80-årsåldern, tjejer. Det är upp till oss gubbar och jobba på om man ska få vara kvar. Annars blir man utbytt. Och då, om ni tränar, då håller ni upp era testo. Så att det händer lite. Det är kanonbra. Men, då är det så här att vi gubbar har mycket testo när vi är 25. Och när man är 40 och så är man 50. Jo visst. Men det räcker jäkligt bra, så det är inga problem. Om det inte blir sämre. Och vad ska man göra? Man ska träna. Då håller man upp testo. Och då är det så att när den där kroppen blir så där, då finns det ett enzym i fettet som omvandlar hormonerna. Så att testot sjunker och östrogenet ökar. Nej. Östrogenet ökar. Och då har vi receptorer på samma ställe som ni tjejer, det vill säga i magen och en bit nedanför naveln där och i brösten. Och då lagrar de in östrogen där. Och då lagras det fett där. Och så, det blir inget bra. Va? Och då undrar ju kroppen, men fan ska han bli gravid, undrar de ju liksom.
Det blir inget bra. Så då och sen så är det vissa vitala funktioner som det ska vara fart på, va? Ja, nere då. Och det måste vi också ha tester för, annars det händer inget. Det blir inget bra. Nej, men du vet, jag var 24 för läkargrupp här i Bryssel för en tid sedan. Ja, men du vet Mats, där har vi mediciner mot, säger de. Jaha, vad är det då? Viagra heter det. Jaha du. Viagra höjer inte testosteronet. Det höjer blodgenomströmningen i målorganet, står det. Det står det på produkten. Det är knepigt. Och vet du vad som händer då? Jo, då är det så att det höjer inte testot här, så man har ingen lust egentligen. Men den här säger att nu jävlar är det läge, alltså. Nu ska du prova. Men jag har ingen lust. Det är konstigt. Ingen lust, men så är det med medicin. Det blir inget bra. Okej, då tittar vi på vad händer mer här då? Vi måste ha tredje bränslet måste vi ha. Vad är det för något? Fett. Perfekt. Men det är inte först det där, sen bränner vi upp alla muskler och sen börjar det fett. Nej, nu startar vi en eld i pannrummet här. Och den startas med att vi kastar på lite bra grönsaker eller gryn eller någonting sånt där så vi startar upp förbränningen. I samma förbränningslåga så kastar då kroppen på sitt fett. Ja, men då är det inga problem. För det här finns det ju att ta ett av minsann. Ja visst, så länge som vi petar dit lite grann så hålls förbränningen igång. Och framförallt om vi också för dit lite protein så hålls förbränningen igång och kastar iväg. Men gör man som hon här, Madeleine, stryper hela dagen. Va? Ja, du vet, då ringer de från kontrolltornet här uppe. Och så ringer de ner till pannrummet. Gubbar, håll igen på fettet där nere, för nu har de fått något spel här du, där vi kör hos. Nu får vi ingenting att åka på, säger de. Men du, det finns att ta utav här nere, säger de. Kan vi inte få köra på det då, säger de. Ni hör de prata dalmål i pannrummet. Va? Kan vi inte få köra på det då, säger de. Nej, vi går mot sämre tider, så håll igen. Men vad ska vi med allt det här till som ligger och skvalpar här nere rör i botten, säger de. Va? Jo, hon måste hålla värmen. Vet inte om att du skruvar upp värmen på väggen så blir det varmt i kåken. Va? Därför så måste vi äta.